Jo, men det var jättekul. Roligt att prata om nördiga grejer, om Stedin, hur den funkar och så. Ni har önskat och fått vänta ganska länge på att TV-fabriken ska handla om det här med TV-foto, men nu är det dags, Niklas. Ja. Det här är nämligen en av de mest anlitade Steadicam-operatörerna i landet. Du har gjort allt från OS till Eurovision och Mello och Let's Dance. Vad är roligast? Mycket musik och koreografi är roligt att göra med Steady. Men det här, det är ett tungt jobb kan man säga. Vad väger det här? Det väger mellan 22 och 25 kilo. Ja. Det räcker att det är lite halt på golvet eller om man snubblar med foten i en kabel eller någonting sånt där. Då är man på golvet väldigt snabbt. Och billigt är det inte heller. Du får veta vad en sån här kostar och mycket annat i veckans avsnitt. Lyssna när du vill på Spotify, iTunes och Acast.